antingen den här kameran eller den här kameran. Du får skaffa en green screen. Jag kan skaffa en till green screen, det är lugnt. Jag går och hämtar en green screen helt enkelt. Wait, nice. Nu då. Vänta, båda kamerorna är igång. Kolla, jag kan kyssa mig själv. Nej, vi kan aldrig rikta oss mot varandra. Fan, nu måste jag gå på toa och nu kan inte jag komma ut. Jävla skit. Ser det ut som att jag är på en rave eller ser det dåligt ut? Så ni kan ju obviously se att det här är Super Mario 64, men det är inte vilket Super Mario 64 som helst. Utan det här är only up i Super Mario 64. Så vi ska bara upp helt enkelt. Vilket är en jävla konstig översättning. Men i alla fall. Och det är Case som har gjort det här moddet. Och han är en jävla grym moddare. Som också har moddat spelet att köras i 60 bilder per sekund på Nintendo 64. Så notera att det här spelas på ett riktigt Nintendo 64 med en riktig handkontroll. Så vi ska ta oss så högt upp som möjligt helt enkelt. Och jag vet inte, vad fan, det finns inte ens en sån här grej. Okej, vänta, kan vi ta oss upp här? Ja, kolla, movesen är kvar. Vänta, hur fan var det man gjorde den där grejen? Just det, så var det. Vänta. Wow. Fan, vad mycket svårare den här var än vad jag trodde. Jag har aldrig gjort den här faktiskt. Den här är ju i speedrunnen. Ni som kan den här speedrunnen, ni vet sig. Fan, vi springer väl upp då, alltså. Börja på andra vägen. Jag försökte det med, men den bara drog iväg mig. Jag kunde liksom inte jumpa överhuvudtaget. Man kan inte använda den här, eller? Fan, alltså, jävla skit. Jag var livrädd under hela här. Undrar om det finns checkpoints. Min gissning är ju nej. Det är svårt att se avstånd, alltså. Men man kan kolla uppåt så här. Det är nice faktiskt. Okej. Jag kan inte, kameran hänger med så jävla hastigt att det är svårt att veta vad fan man är. Oh, okej. Okay. Kan jag gå på den här? Det kan jag. Nice. Jag tror att man kommer bli lite van med det, guys. Redan! Skojar mig. Jag måste ju lära mig det här, jag kommer ju behöva göra det flera gånger. Jag tror att det är någon specifik triangel på de här som man ska slå till, typ. Ja, men kolla! Det är så här, man ska inte hoppa på den här väggen. Man ska hoppa på den väggen. Till den väggen. En sån. Yes! Okej, jag tänker satsa nu. Oh my god, jag är ju typ pro! Okej, kolla här nu först för dagen. Kolla alltså. Det här är trilla sist, va? Ja. Ja, tar man det lugnt så går det faktiskt. Ja. Här är slottet. The castle walls. Hopp. Det var inte heller ett fall. Det var vad Mattimum hade kallat en minus 10 fail. Oh my god, skojar man. Och jag gillar att man inte kan trilla på detta. Det är inga sliding mekaniker här. Kolla, jag kan stå här. Det känns jätte weird. Oh, är detta? Det är sånt. Eller ja, det är klart det borde vara sånt. Men alltså. Vad hände här? Nej, man dör av det. Okej. Okay. Kom igen, hallå! Eller jag menar, klarar du det så bäst? Det var ingen fail det här. Det där är typ inte en fail. Jag vet inte om du räknar det som en fail. Jag gled lite grann. Buhu, jag gled lite grann. Oh, här är nästa så här checkpoint typ. Vänta, om vi går in den här. Kan vi se vad mycket vi ser.
Vi ser plankan in the sky. Oh my god. Okay. Det är en bit upp. Det är en vägg här. Ah, är det menar man ska gå förbi eller? Och jag vet att jag kan hoppa dit, men jag tänker inte göra det. För då kommer ni sitta där och bara, men han failade! Det var ert fel. Det var, ni fick mig att prata och sånt. Okej, okay, då kör vi allting ett. Det räknas inte som många fails, va? Det var ändå ett fall, om man säger så. Även fast han bara liksom tills han full liksom emotional damage av någonting. Det där, om inte han hade emotional damage där, så vet jag fan. Men my god, varför är det där så svårt? Här måste jag gå och komma upp här. Oh my god, gick! Oh my god. Kan inte köra en counter på hur många gånger jag är bäst? Det känns som att jag kan cheata här typ. Det känns som att jag kan hoppa upp på den. Jag kan typ... Mamma, typ. Oh my god! Kolla counter för att jag är bäst! Här känns det verkligen som att jag kan köra en hit. Oh my god! Vart är countern för bäst countern? Nu jävlar. Oh my god, ska jag upp på det där skiten? Jag tänker inte bry mig om det här längre, helt ärligt. Men jag kan stå här, eller? Det kan jag inte av någon anledning! Just de där glider man på, okej. Okay. Nice att saker är konsistent. Ah, fan alltså. Vad tyckte du om det senaste Zelda-spelet? Tänker att du lär ha hunnit spela ut nu. Jag har bara spelat det jag har spelat in. Jag tyckte det var kul. Alltså, det är typ så här YouTube-nackdelen. Att håller du på att jobba med YouTube så känns allting, alla spel typ onödigt att spela. Ifall du inte spelar in det. Jag hatar den grejen, by the way. Men det bara är så liksom. Att det är bara så man känner. Och jag fattar helt varför jag känner så. Det är bara större som fan. Så jag vill ha typ mer såhär spelsessioner där jag bara spelar generellt sett. Jag spelar typ aldrig spel jag inte spelar in. Men jag hatar det. Jag spelade Rune Factory. Det är mitt favoritspel of all times typ. Och jag körde inte alls. Bara på grund av att jag kände mig tvungen att spela in det. Och den videon gick dåligt när jag gjorde den. Så då blev det helt plötsligt, då ska jag aldrig spela det igen. Hur lätt är det att klara av ditt jobb helt ekonomiskt? Ekonomiskt just nu är helt okej. Okay. Ekonomiskt tidigare, för typ 2 år sedan, var skitbra. Eller inte skitbra, men i alla fall stabilt. Nu är det stabilt på grund av alla subscribers och medlemmar. Så jag kan inte tacka er mer egentligen. För det, för att ni verkligen håller igång det just nu. Utan medlemmar och subscribers så hade jag nog inte klarat det. Så jag är väldigt tacksam för medlemmar och subscribers. Varför går det inte springa upp för de här? Det är pelare som går och springer upp för i vanliga spel. Antar man måste göra den här då. Men hej Nikita, vad är en evighet i längd? 2 meter. Vad fan är det här? Okej. Okej, det här är det här stället. Ja. Kan vi till och med... Kan vi till och med köra med den? Ja, intressant. Jag kan springa här eller? Nej! Det räknas inte! Kolla neråt, jag vill se var jag landar. Oh my god. Håller du på att skaffa flickvän, Marcus? Nej. Jag suger på det. Du är väl faktiskt på skate. Att skata får man inga tjejer av. Alltså jag tycker att skate är skitkul. Och jag hade varit imponerad av en tjej ifall hon skata. Men jag vet inte, av någon anledning så tjejer bara bryr sig inte ett piss om skateboarding. Så om ni funderar på att skaffa tjej via skatning, nej. Fan, det är...
Vad är det där? Jag trillar inte ner. Fast att ni vet. Vad hände? Jag har ingen aning. OBS krascha. Eller det frös. Det kraschade inte ens. Jag vet faktiskt inte vad som händer. Jag trodde att du skulle klara det under en timme. Besvig. Jag tror att det här är inte ens i närheten av hela. Nej, men varför händer livet? Vad tror du om det senaste Mario-spelet? Mario Wonder. Det såg ascoolt ut. Jag kommer definitivt göra en serie på det. Här dog jag sista. Oh my god, yes. Okej, så här borde vi kunna köra en... I guess. Men det är fan risky. Vi skiter i det nu. Vi kör en vanlig väg först. Ifall det här blir för svårt och vi inte kommer någonstans, så då kör vi part på oss. Just nu är det lugnt. Jag gamar ju liksom. Det är inget problem. Jag hoppas att inte Anna blåser om han gör det. Va? Jävlar, nej. Det här är intressant. Vad fan är det här? Vad fan är det där? Oh, det står Mario här med texten. Men man glider inte här, va? Eller? Lite halv typ, eller vad fan? Konstig grej att stå på! Ja, ingen... Oh, yes! Oh my god! Oh, den var ganska saftig. Jag har hittat nya vänner genom skateboarding, till exempel. Det räknas väl lite som en fail? Eller? Tur att det var längre. Det längsta jag kommit ju. Oh my god. 66 fails. Konsol fail 2. Stream failet. Nu är jag så högt upp jag någonsin varit innan. Oh my god, det är ett pyttelitet hål. Va? Hur fan ska jag veta vad det är? Ja, det är det här. Va? Nej, skojar du mig? Det där var helt mitt, för jag tappade joysticken. Så jag försökte dra undan den, men jag lyckades inte för att jag tappade den. Den slapp undan. Yes! Okej, okay. Jag visste inte att du hade en Twitch. Oh my god, jag har haft en Twitch i 10 år. Hallå. Okej, okay, så vi ska hoppa upp emellan där. Jag hatar sån här redan, bara för att just det här så är det svårt att se vart man hoppar någonstans. Det är svårt att lägga kameran rätt här. Oh my god. Yes. Här har vi en jättestor stjärna. Okej. Okay. Nej. Okej, okay, den stjärnan var längre ifrån än vad jag trodde. Och man kan också glida på den. Nice. Oh, det här var farligare än vad jag trodde. Okej, okay, jag vill faktiskt se upp nu. Bångrör. Det är ju för fan från Majora's Mask det där, eller? Oh my god, det här är livsfarligt. Nej, nej, nej! Han bara börjar glida utan anledning. Alltså, my god. Jag kan inte kolla ner eller jag vet inte vad som är nere. Jo! Oh, fan vad den här är störande. Nähe! Varför kommer jag inte upp bara? Jag såhär buggar ner. Okej, nu. Nej, du vill ner, jag vet. Nej, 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 nej. Nej, inte det hållet heller! Upp med dig! Där kanske då.
Oh my god. Det där var promo move. Alla dessa 8 år som jag har kollat på dig, har du aldrig sagt att du hade en Twitch? Vänta. Jag har sagt hur många gånger som helst att jag har haft en Twitch. Det är ganska sjukt att de missat det faktiskt. Jag har haft highlight-videos som länkar bara till Twitch. Jag har haft hur mycket videos som helst. Säkert av alla mina typ 4000 videos så har säkert 200 eller 300 av dem varit nästintill dedikerade till saker jag gjort på Twitch. Så det är så fall ganska jävla sjukt om du har missat det. Länken till Twitch finns också i varenda videobeskrivning på varenda video. Vi tar det lugnt nu då. Vi går inte över till en annan kant. Vi kollar uppifrån. Ja, men skojar du med? Vad händer? Nej. Hej då. Alltså, kan jag snälla få bara leva, eller? Varför får jag inte stå på den här nu? Oh my god, jag överlever det. Nej, nej, nej. Nej, vad var det där då? Oh my god, vilken save. Hur många gånger har streamen failat nu? Otursdag här har jag väl någonting. Nej! Jag tappar min joystick, alltså jag måste typ hoppa lite knasigt för att få tillbaka joystick movement typ. Nej, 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 det där var inte bra. Det där var inte bra. Det där var bättre. Nej, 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 det var inte bra, det var inte bra, det var inte bra, det var inte bra, det var inte bra. Det där var inte bra heller. Kan... Jag tror vi kör party på stället.